Är ett brev från Gotland. Här blommar gullvivor i rabatten. Vi kallar dem gökblommor, för det är ju i april-maj som de egentligen skulle blomma. Hälsningar från Eivor Nylund. Därför att erkänna, ni ligger för oss på Gotland. Men å andra sidan är det skönt att gullvivorna kvar då, till den tiden när de ska blomma.